Hallå, och nu har det gått några veckor sedan jag la ut någonting här på kanalen och det har sina förklarliga skäl. Jag har tyvärr drabbats av en infektion i ena ögat så jag har inte kunnat se på mitt vänsteröga, så att det har varit en pest och pina och sitta ens framför datorn och jobba. För det är lite jobbigt att bara se på ett öga. Men nu tror jag att jag är tillbaka och jag skulle säga att ni kommer få se ett avsnitt nu fortfarande och i video säger jag Värmland, som jag sa i det andra. Det är inte Värmland utan det är i Bergslagen jag befinner mig. Och den här gången så kommer jag besöka någonting. Jag hittade någonting som var lite speciellt. Ungkarlsbarackerna i Hällefors. Och vad är det? Jag har ingen aning faktiskt. Men jag misstänker någonstans att ungkarlsbarackerna, jag tänker tillbaka på min egen när jag växte upp, då fanns det något liknande där jag växte upp. Och jag tror att det var lite sociallägenheter. Men jag vet inte. Men som vanligt, gilla, dela och prenumerera och inte minst sagt njut och luta er tillbaka. Så njut av avsnittet. Bergslagen, Hällefors, ungkarlsbarackerna. 4 ungkarlsbaracker vad jag har sett. Och igenväxt. Nå, så förbannat. Och vad namnet säger, det borde väl avslöja vad det har varit här en gång i tiden, tänker jag. Ungkarlsbaracker. Ganska naturligt egentligen. Jag ser att det var lite ljust här så vi sänka den exponeringen. Och igenväxt som ni kan se. Och ja, vi kommer till B. Bostadsområde B. Och jag misstänker så måste det ha varit någon gruppboende eller flera lägenheter igen kanske. En entré, flera rum. Vi tar oss in här i ena ungkarlsbaracken. Tomt skal, mer eller mindre. Men och jag tänker här har det varit en helvetes massa fester, tänker jag. Känns som en sån ställe. Alldeles blått. Usch. Men ja, som jag sa, det har nog varit en massa fester i de här byggnaderna. Ja, ibland undrar man på sån här. Men de hade väl en bra funktion. Men egentligen skulle det behövas mer sådana i dagens samhälle, skulle jag säga. Billigare boende för ungdomar och det är väl ingen dum idé kanske. Det är inte så lyxigt boende vi har här, men och så ligger järnvägen bakom planket där borta. Så här har vi något som växt in i trädet. Lyktstolpen och snurrar sig runt trädet. Ja. Men det är sådär. Helt fantastiskt. Och se där. Och jag säger som jag sagt innan, det finns väl inget ställe som är för litet för att dokumentera. Det här går jag inte ens in i. Det var hål i golvet inne här. Några var illa åtgångna byggnaderna, men så blir det väl. Står utan vädertätning. Ja. Men det har ju blivit en skog här inne.
så ska ni hit och passa på innan det rivs. Så ni får se istället i alla fall och uppleva det. Det är en snårskog när man går här. Det är helt galet vad det ser ut här. Men jag tänker vi tar oss här. Vi ska sticka in näsan här. Ska vi få se. Några tror jag är större än de andra. Jag vet inte, men jag får intrycket av det i alla fall. Jag går in här. Här är ju hål i golvet, ser jag. Men det här känns som en bastudel. Ja, det är en bastu. Måste det ha varit här inne. Ja, lite. Oj, här var hål. Oj, här är hål i golvet. I den här delen. Men det är fascinerande ändå att se det här hålet och hur det faller ihop. Snyggt är det i alla fall. Det är lite där. Lite spännande. Jag går vidare bort här. Men ni ser ju hur det har växt igen. Här har det nog varit en gata en gång. Känns som det är asfalt under och varit belysning och men icke längre. Nu har det liksom nu är det skogens ungkarlsbaracker. Men alltså, ja, ni ser ju själva mer eller mindre urskog. Men det är lite snyggt ändå. Alltså, vissa grejer är snyggt. Det är så här fantastiskt vackert att se på. Men som jag sa, 1, 2, 3, 4 sådana här liknande baracker är det. Ja, jag ska nog försöka lägga med varför de kallas ungkarlsbarackerna. Jag ska snoka reda på det, men namnet förtäljer väl varför det heter ungkarlsbarackerna. Det är så här fantastiskt att se. Alltså, som jag sagt innan, det finns inget ställe som är ej värt att dokumentera. Nu blir ju det här, alltså det finns inte så mycket invändigt att se, men samtidigt har ni som inte har möjlighet att åka hit få se ytan av området där ungkarlsbarackerna ligger. Och bara det är väl en speciell grej, skulle jag säga. Ni ser själva, det är ju lite fascinerande nog att se det här. Lite vräkt är det allt. Små gångstigar in. Ja, lite fräckt.
ett kort men kanske spännande avsnitt ändå. För jag tror inte det finns så här många platser kvar i Sverige som har ett sånt här område. Så Ungkarlsbarackerna har ni fått se nu. En lite kortare avsnitt från Bergslagen i utkanten av Örebro blir det här. Jag hoppas ni uppskattade avsnittet. Som jag sa i avsnittet, tomma skal egentligen mer eller mindre. Men ändå fascinerande att stället står kvar. Men jag förmodar att inom en snar framtid så kommer nog det här rivas. Men det är som vanligt. Det finns inget ställe för litet för att inte dokumentera. Och som vanligt, jag hoppas ni gillar, delar och minst inte sagt kommentera för Guds skull. Så till nästa gång, adios!